Dagens avsnitt är ett samarbete med Hale Bob och deras restaurangguide Not So White Guide. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Bon appétit. Hello. Varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Bon Appétit. Idag är vi i Bredäng på tunnelbanans röda linje för att besöka den ökända Bredängsgrillen för att smaka på den legendariska Pappa Special. Man möts av den blå stugan så fort man kliver ut, och det är nästan så att man kan höra maten ropa på en: Pappa Special, Pappa Special, Pappa Special. Så lät det när vi kom fram, viskandes i mitt huvud som Voldemort. Jag är själv uppvuxen på södra sidan av Stockholm och har hört legenden om Pappa Special sedan barnsben. Vi möts av trevlig personal, och vi är inte den första eller sista att göra en beställning idag. Jag tittar på menyn, men låt oss vara ärliga. Jag vet vad vi är här för. Medan vi står och får vår genomgång av hur Pappa Special tillagas, hör man bara hur folk staplar in självsäkert och lägger beställning efter beställning på just denna rätt. Det känns lovande. Och äntligen är det vår tur. Ammo räcker över den självsäkert, och det är dags för oss att tugga i. Jag började försiktigt och artigt att äta med gaffeln, men vem försöker jag lura? Den släpper vi och greppar tag som man ska. Jag åt så snabbt att det kändes som jag tävlade med såsen. Det bara forsade tomatsås på bordet under mig, men varje tugga var ljuvlig. Vilken genius, men ändå självklar matlagningsteknik. Det är klart kebaben med bröd ska toastas. Allt blir mer kompakt. Det är enklare att greppa tag i och blir mer som en stabil macka än en öppen kebab med bröd, där ingredienserna sjunker ner och tar slut medan brödet blir helt soggigt. Ni vet vad jag menar. Denna special är genial. Trots att kebabmackan var min frukost, ett klokt beslut. Pepperoni, kebab, tomatsås, vitlökssås, mycket, mycket seriösa grejer här. Ni ser resultatet. Det ser ut som en person som aldrig ätit förut har suttit här. Det är kladd om kladd. Var är haklappen? Jag är embarrassed. Bredängsgrillen, det är dags att tacka för mig. Ja, ja, ja. Man lägger tomatsås, sen lök, sallad, lök, sallad och vitt sås. Hej, hej. Jag tar en. Tomat. Pappa Special. Sen, pappas. Och sen lök.